Arbetet rullar på, men jag har problem med mina personliga relationer. De klagar på mig. De säger att jag är envis och egocentrisk. Och de klagar på mig när jag är drivande. Och sen klagar de på mig när jag inte är drivande. Mm-hmm. Alltså, måste jag ständigt reda ut konflikter med missnöjda människor om jag ska vara en bra beslutsfattare? Nej, alltså du måste ju inte, absolut inte reda ut alla konflikter. Men vad ska jag reda ut då? Det känns som att jag måste reda ut något. Jämt måste jag hålla på att reda ut saker och ting. Hej! Vi fortsätter med samtal om beslutsfattande. I det här avsnittet får vi lära oss om hur man får som man vill utan att behöva ta strid. Lennart lär sig hur man rör sig i harmoni med sin omvärld utan att provocera den. Jag tror att vi behöver diskutera hur du ska anpassa din kommunikation till den du pratar med. Vad sa din chef när du förklarade att du inte orkar genomföra projekten? Ja, hon var faktiskt väldigt förstående och accepterade att jag skulle ta det lugnt ett tag. Mm, det låter ju bra. Då är ju problemet löst för stunden. Med chefen, ja. Men inte med mina kollegor. De blev mycket aggressiva när jag plötsligt ändrade mig och inte ville fortsätta som vi hade planerat. Mm. Vad sa de? De var öppet kritiska mot min kompetens. Jag var till slut tvungen att be mina kollegor om ursäkt. Jag sa att jag hade varit lite pressad och liksom inte riktigt orkat med. Och då lugnade de ner sig. Jag gick med på att vi skulle fortsätta med ett gemensamt planerande. Du gjorde helt rätt. Det är ju jätteviktigt att man kan anpassa sig till andras vilja. Ja, nu hänger inte jag med längre. Hittills har vi pratat om nödvändigheten av att stå för det man tror på. Du behöver inte peka på mig. Och nu handlar det plötsligt om hur viktigt det är att jag anpassar mig till andra. Men du talar ju om att hålla fast vid sin riktning. Men själv verkar du ändra riktning hela tiden. Men naturligtvis måste du stå för dina val. Men det är en stor skillnad mellan hur du tänker och hur du kommunicerar. Alltså du ska inte hålla på att avslöja dina val för allt och alla. Det sätt som du demonstrerar dina intentioner på är själva kärnan i hur dina relationer utvecklas. Alltså vi är sociala varelser. Och även om du vet hur du vill ha det som chef så måste du jämka ihop din vilja med dina medarbetares vilja. Hur kan jag stå för mina val om jag inte kan visa hur jag vill ha det? Du måste hantera dina relationer varsamt. Du bör inte beskriva mer om dig själv än människor är villiga att acceptera. Och hur vet jag? Och de är villiga att acceptera. På samma sätt som du hittar rätt beslut. Du kan lyssna noga på allt som sägs, men ligga lågt tills du vet vad som gäller. Det kan ta lång tid. Det räcker med att du övertygar dem att du förstår dem och accepterar dem som de är. Sen kan du lite försiktigt prova om de är intresserade av att följa med i en utveckling av ämnet. Det låter lite undfallande. Mm. Vi talade ju tidigare om att vara tydlig i sina beslut. Dina beslut är det mest känsliga du har. Din intention gör dig sårbar. Du måste inte alltid visa vad du vill. Du har större frihet i dina beslut om du är försiktig med att visa dem. Men jag vill inte ljuga. Men du behöver inte ljuga. Men du kan lära dig att beskriva en verklighet för andra som de klarar av att acceptera. Och när ska jag vara tydlig då? När ni är överens. Du kan vara ytterst tydlig med hur du följer upp det som de har åtagit sig att göra. Så jag ska alltså ligga lågt och lyssna in dem? Precis. Och när du väl har en klar överblick av era gemensamma överenskommelser, ja, då kan du vara väldigt tydlig med din vilja. Och då behöver jag inte längre hålla på att reda ut saker, menar du? Nej, du kommer inte behöva det helt enkelt. Så nu frågar jag dig som lyssnare. Är det rätt att dölja sina avsikter för dina vänner och kollegor tills du hittar någon fördel med att visa dina avsikter? Jag förstår, du vill inte ljuga. Men det var inte det jag frågade efter. Kan du tänka dig att dölja dina avsikter om de kan provocera människor? Just det. Avsikterna bör döljas tills du vet att de kan accepteras. Om nu beslutsfattandet är så viktigt, varför ska man dölja de beslut man tagit?
för att inte störa en känslig gemensam beslutprocess. Det stämmer. Du har förstått. Hur presenterar du dina beslut om stora förändringar på bästa sätt? Ja, det är rätt att man bör vara försiktig. Men hur kan man vara försiktig? Hur presenterar man förändringarna? Stegvis och inte abrupt. Det är rätt. Hur kan man stå för sin vilja och samtidigt anpassa sig till andras vilja? Just det. Man behöver inte säga vad man tänker på, utan det räcker med att man bara säger det som passar in med deras avsikter. Hur kan du upptäcka deras avsikter? Ja visst, att lyssna tills dess du har förstått vad de egentligen vill, det är en bra strategi. Hur bör du presentera din lösning när du väl vet vad de vill? Just det. Det är samma sak som vi var inne på förut. Stegvis i form av frågor så att du har koll på att dialogen flyter bra. Det är en mycket smidig strategi. Och när ska du tvärtom mot vad vi just sagt vara ytterst tydlig med vad du tänker? Just det. När du följer upp de beslut ni fattat gemensamt, då måste man vara väldigt tydlig för att undvika framtida missförstånd. Man konsoliderar överenskommelsen.